det er så meg. Hvor graven er lider, henger rundt i parken og spotter på en side. Solbrenna svider, men ingen lider. Vi tar det soft og lurer for det er sommertid. Det er så meg, hvor graven er lider, henger rundt i parken og spotter på en side. Solbrenna svider, men ingen lider. Alt er like skjønt og vi nyter. Ok, 4K TV idag, produkttest. Smartson.se, en produkttestsida där en nära bekant till mig och hans fru har vunnit en sån här som vi ska hjälpa dem att produkttesta. Och vad är det då som gäller med detta produkttest och vad är det som händer på denna film? Vad händer Matte här? Ni var en av... Ja, det var ju, de sökte ju testpiloter här, 10 stycken som skulle prova den här klipparen då i 4 veckor under sommaren här, och vi hade ju turen och vart en av de utvalda 10 då. Så vi ska prova den här i 4 veckor och komma med för- och nackdelar och blogga om det och fylla i ett formulär efter provtiden här. Det var ganska många som var intresserade av de här klipparna va? Ja, som jag fattar var det 7 500, så vi hade ju riktigt tur som kom med här. Men ni kan behöva ett eran eminenta gräsmatta här ute i Mungsund. Ja, norrländsk gräsmatta. Men smartson.se då, vad händer på den sidan? Vad finns det mer än gräsklipparutbud? Ja, jag började in och titta där lite grann och de har ju riktigt allting. Det är allt från mjukglass, bilar, mobiltelefoner, allt testar de ju. Så riktigt bra sida, och så kan man ju läsa då vad som vanliga personer tycker om saker. Exakt. Och ting. Men ni har fått den här gräsklippen, nu ska pröva den i 4 veckor och så ska ni göra liksom ett utlåtande vad ni tycker. Precis. Det är sommar och grabbarna lider. Hänger ut i parken och spottar på en side. Solbränna svider, men ingen lider. Vi tar det soft och lurar för det är sommartid. Det är sommar och grabbarna lider. Utlåtande då, vad har vi för nå? Reglagen och klipparen i sig. Ja. Har du att säga efter ett par klippningar nu? Ja, vi har kört nu 3 klippningar med den här. Och jämfört med den gamla så är den ju avsevärt tystare. Så det är ju skönt. Och samma höjd och det här sänkreglaget här är ju väldigt smidigt. Det är ju bara på ett hjul man ställer för att ställa sig klipparen. Och det är ju väldigt smidigt, det går ju hur lätt som helst där. Inga problem alls när man då vill ha kanon. Det är alltså för att justera höjden på själva klipparen ja. Exakt. Så det är bara på ett ställe. Har det lätt att dra igång och sådana grejer? Ja, hittills har vi fått igång på första draget. Till och med när vi hämtade ut en ny och bara fyllde olja och bensin. Första draget till och med då så fruktansvärt lätt startat. Och automatchok är ju väldigt bra, det behöver vi aldrig bry sig. Den ställer ju in sig själv allting. Så. Väldigt smidigt. Som en lyngs. Precis. I övrigt då? Något mer att säga? Reglagemässigt? Jag tycker det ser ut att vara lite tunna spakar där, jag vet inte. Ja, då har ju då det här dödmansgreppet här. Just för att starta den fäller vi upp det här så här. Själva det här antaget du ganska skönt att hålla så här. Ja. Men sen kommer ju den här upp för att kunna starta den då. Ja. Och det blir ju inte lika skönt. Och så sen då när vi har startat den då. Så det är lite svårt att få tag i den där med en hand. Man ska ha hyfsat långa händer. Precis. För fram där. Så då får vi ta den. Det är ju gasen där då så att säga. Den är ju framhjulsdriven. Så då gasar vi där. Och då blir det ju ytterligare. Ja, det här dubbla. Dubbla grejer här över handtaget. Och det är knappt som man tar i handtaget. Utan men, det är ju mest de här plåtgrejerna. Då. Men det är en och samma fart på. Ja, det är, som jag uppfattar det så är väl en och samma fart. Okej. Okay. Det finns ingen hare eller snigelfart eller någonting mitt emellan. Så nej, då får man kanske släppa på den här. Jag vet inte riktigt. Men nej, just det är ingenting jag gör. Just det. Så det funkar ju bra första kvarten att klippa så här, men som vi som har en stor tomt efter en timme så är det ju, ja, det är inte skönt kan jag ju säga. Nej, jag förstår. Men ni har ju lite att klippa. Ja, vi har ju det. Minst sagt. Ytterligare en fråga som jag tänkte på. Ni har ju någon typ av nästan isrivare på däcken. Ja, alltså det här var en riktigt smart grej. Du märker ju knappt av någonting när du kör, men det blir... Om du går ner och visar med handen bara. Ja, de ligger ju mot däcket här på båda sidor här. Så
Det blir inte någonting gräs när man har klippt. Det blir lite grann här, det här lilla. Men det är ju bara, jag brukar spola av den efter varje. Ja. Det är ju väldigt smidigt. Precis. Det var en fin grej. Under klipporna då? Rengör ni efter varje klippning? Ja, jag gjorde det efter andra klippningen här. Då lutade jag upp den, då ställde den mot en liten pall och spolade den lite under. Men det var väldigt enkelt. Det är ju bioklipp på den, så det blir ju hemskt fin fördelat. Och det är ju väldigt fint. Men om vi tar den, vad menas med bioklipp? Ja, det blir väl så att den suger som upp det här och klipper som om gräset en gång till. Som den har klippt av, så det blir ju hemskt små, små, det blir små. Smått. Smått, så det är ju jättebra för gräsmatten. Det blir som gödning. Det blir gödning. Man gödslar det. Ännu mer gräs än vad vi har. Ännu mer gräs. Det blir mer att klippa, men det blir så fint så det syns aldrig på gräsmattan efter man har klippt. Ja. Skönt att slippa köra med uppsamlare och så. Exakt. Ja men bra! Viking MB R... 4 RT. 4 RT. Viking MB 4 RT. Där har vi klipparen för dig. Jajamän! Ja bra, jag tycker han ser ut som någon typ av Kawasaki eller så, alltså någon typ av cross-modell. Ja, det är den gröna färgen som Kawasaki färgen. Ja, lite grann faktiskt. Ja. Helt klart! Betyg på denna Viking MB 4 RT då. Ja. Mellan 1 och 5 betyg. 1 och 5. Ja, det måste ju bli en ganska stark 4 här. Och det hade ju blivit en 5, men det är ju handtaget här vi är besvikna. Här är handtaget du är besviken på. Ja, det är ju inte skönt som vi har sagt tidigare. Och, men det som är fördelen, jämfört med den gamla klipparen vi har kört med, som vi hade innan den här, då, så den här är ju mycket, drar ju mycket mindre soppa. Man märker ju att man behöver ju tanka så ofta. Och så är den ju svanen märkt. Det kanske vi glömde att säga förra gången. Ja, men jag har filma in. Ja, just det. Ja, svanen märket. Mm. Och det är ju bra. Miljön är ju viktig. Miljön är viktig. Ja, och så är den ju ganska bred. Alltså, den klipper ju ganska. Jag tror det är 52 cm. Så man behöver inte gå lika många gånger fram och tillbaka. Och det är ju skönt med stortomt. Och stark är den. Den orkar med mycket. Det märks. Men summerat, 4 av 5 i betyg i Fyrklöverns produkttest. Ja, 4 av 5 Peterpaltar säger vi. 4 av 5 Peterpaltar från Mungsund. Jajamän. Okej, då avrundar vi. Och så får vi önska er och denna eminenta klippare all lycka. Ja, tackar, tackar.